Juryn gillade mig i fredags för första gången på ganska länge. Vad var du? Jo, du var kungen. Det var helt enkelt jävligt kul att bli kallad kungen i fredags. Jag gillar Las Vegas-temat också faktiskt. Jag tror mycket väl att det kan vara min grej. Du kommer... Ja, verkligen. Ikväll kommer jag slå på charmen, tror jag. Om en lite så här nonchalanta cocktailblick. Vad snygg du är. Tack, tack du också. Ja, jag måste bara, vad har hänt med håret i ansiktet? Du åkte av tidigare då. Mm, hur tänkte du? Ja, men jag tänkte man får ju snygga till sig lite nu. Och det är fredagsfinal och allt. Vad tycker ni publiken? Du visar cocktailblicken, får jag se. Kalle är klar. Jag lämnar dig här, mina damer och herrar. Dags för låt nummer 2. Kalle Kristiansson. Why can't this break?